Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 78 till 2003. Nu kör vi! Funderar du på en ny småbil för sådär runt 100 000? Ja, då vill vi ge dig ett alternativ, nämligen den här. Saabs toppmodell 9000 är inte som ny men begagnad. Vi har valt att titta på en 5 år gammal bil, årsmodell 90, med sådär 10 000 mil på mätarna. Saabs prestigebil finns i två karosstyper, dels vanlig sedan och så den här då, den mest populära halvkombin med stor lastlucka och 2 eller 2,3 liters motor. 9984 mil säger mätaren. Ja, stora Saaben, den hör till marknadens säkraste bilar med balkar i dörrarna. Interiören, den är ombonad och funktionell, nästan i klass med Audi och BMW. Vad är det då man ska se upp med? Ja, trasig stolsvärme kan bli dyrt att reparera. Den femväxlade lådan brukar inte ge några problem. Dålig bromsverkan däremot, ofta för både hand- och fotbroms, är vanliga fel hos bilprovningen. En aldrig använd askkopp ska betyda det som att ägaren varit rädd om både sin egen hälsa och bilens inre miljö kanske. Ja, bilens miljö bak, ja, den är minst sagt förnämlig. Få bilar är så rymliga och plyschklädseln tål att slita på utan att det syns. Bagageutrymmet tar 4 stora och 4 små väskor. Det är klassens största. Men kolla gaslyftarna som ska hålla upp luckan. 2 gasfjädrar kostar nämligen över 1000-lappen. Och här är det dags att byta. Otäta dörrar, ja, det är en typisk sjuka på stora Saab. Det ger irriterande vindbrus och i värsta fall också läckage. Hårt körda turbomodeller kan bli dyra i längden, annars är både 2-litersmotorn och 2,3-an ganska problemfria. Under den svarta kåpan sitter ett konventionellt tändsystem, men en del Saabar har röd kåpa och då innebär det att man har det speciella DI-systemet som ska öka driftsäkerheten. Men det kan också ge problem eftersom det är fuktkänsligt och ett byte, ja, det kostar närmare 5000 kronor. Men svart kåpa, det är alltså tecken på konventionellt tändsystem. Bilhandlarna har förstått att begagnade 9000 är åtråvärd och försöker lägga på lite extra, så det finns alltså prutmån. Och för sådär runt 100 000 så bör man få en 5 år gammal bil som rullat 10 000. Ett bra köp tycker Trafikmagasinet.